Hej hej och välkomna till Roomscape, Escape the Rooms, del 2 på Rickeboy. Först och främst vill jag passa på att hälsa er, önska er allihopa en trevlig torsdag, mitt kära herrskap. Nu ska vi se om jag lyckas. Nu har jag sökt fram nämligen ett litet hur man ska ge mat. Give Rickeboy cooked pork chop 64 kan vi skriva. Ska det vara någonting mer? Datatag. Item. Jaha, vi måste klicka där istället. Så då kanske jag måste skriva det där igen. Cooked pork chop. Hallå? Minecraft item names. Förlåt mig, jag måste se. Vad heter det? C ska vi ner till. C som är kukt. C-O. Det tog ganska länge det här. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Command block. Kukt. Där har vi. Oj. Minecraft. Va? Oj. Sorry för att det datatag. Fast egentligen det där verkar inte funka. Datatag cooked Minecraft list, kan vi kolla det? Kommer det fram någonting här? Nej, det gör det inte alls. Så då får det vara så. Då vi dör, då dör vi helt enkelt. Nu ska vi se. Så vi struntar i det där. Och sätter på den där istället. Så låter den där. Den är på. Vi ska ta oss vidare. Vi är i följande rum. Det här är alltså en karta som går upp på att man ska ta sig igenom. Man befinner sig i ett rum och man ska försöka ta sig därifrån med hjälp av olika saker som man kan hitta. Till exempel tidigare så har vi hittat här redstone-lampor för att kunna klättra upp och dra igen spak. Det är alltså... Wow, vad ljus det blev. Jaha. Det är alltså främst spakar vi ska hitta. Här ska vi hitta någonting som... Tillåt mig, jag tror jag såg det här i förra avsnittet faktiskt. Man kan göra så här. Puff. Puff. Och det fanns en till, så då kan vi göra... Eller? Va? Men var det inte? Det var ju... Är jag blind? Jag ser ingenting. Åh! Det fanns en i det här hörnet också. Snyft! Hur såg jag inte den där? Idiot. Åh. Haha. Ska man...
Kanske man måste ha bort allt. Kan jag nästan gissa, eftersom inte någonting har hänt och det ser väldigt tomt ut. Här är en skamvrå. Just det. Ja, så när vi dör så dör vi helt enkelt. Vi kan inte fixa riktigt mat. För att, som ni ser, det här är adventure mode. Man kan inte gå in i... Fuskarnas värld. Man kunde ta sig förbi dörren. Just det. Det var därifrån vi kom. Jaha. Nu ska jag titta i golvet. Förbaskat också. Fanns det någonting här i taket? Titta taket också. Ingenting här som vi kan behöva. Jag tror starkt på det här med lampan, ja. Att slå sönder den, det är roligt. Vi ska stifta bekantskap med en villager alldeles snart, låter det som. Eller kanske man aldrig dör av hunger? Nej, det gjorde man ju väl inte, nej. Man dör av fall damage. För det märkte jag i de som har sett Minecraft Bingo-videon som kom upp för förra veckan, tror jag det var. Så där så var jag ju jättehungrig, men jag dog inte. Förrän jag själv begick självmord. Nej, vet gudarna vad man kan hitta på här inne. Jag har inte riktigt den blekaste aning. Måste näst... Dum skalle! Blindbock! Allt möjligt! Ser ni? Spak! Hur kunde jag inte se den där spaken? Jag är ju blindast i hela världen. Jag tänkte annars behöva hjälp. Aha, nu ska man springa igen snabbt som 17. Vad jobbigt. Jag som hatar motion. Jag tycker det är så extremt jobbigt att röra på sig. Det här var väldigt motiverande. Och så är vi hungriga också. Dåligt. När förlorade jag min spade? Förresten. Eller slängde jag ut den? Annars hade jag kunnat kasta den här på. Hur? Ja, när de, mina vänner, så vet jag hur de löser det här. Ena ställer sig på pressureplaten och den andra så... den andra knatar iväg ut. Men hur gör de sen? När... Den andra ska ta sig ut. Så det tror jag faktiskt att vi måste se. För att det kanske kan hjälpa mig. Vi klickar igång videon. Nej, nu har den försvunnit. Vad extremt jobbigt. Nu måste jag söka upp den igen. Vad hette den då? Jo, den hette Roomscape. Escape the rooms. Fast på engelska. Väldigt mycket prat. Ska vi ta bort. Nu ska vi se, var i... Hallå? Kan vi hoppa framåt? Hoppa och skutta utav hjärtans lust. Där har vi inte kommit än. Det där är spoiler alert. Så där långt har vi inte kommit. Inte så där långt heller. Det... Va? Nu är de i samma rum. Nu ska vi se. Ja, det är nog bara snabb. Haha! Nu kom jag in. Nu ska vi se. Knapp. Oh,
Speed. Det hade jag nästan behövt i andra rummet. Oj, här fanns det också. Vad händer? Finns det någon spök där uppe? Det gör det tydligen inte, nej. Jag försöker se om det händer någonting när jag går på någon av de här pressure platesen. Men det verkar det inte göra. Alls. Så jag vet inte riktigt jag. Vad man ska hitta på i det här rummet. Riktigt. Jag testar igen. Försöker titta i taket. Där får man speed i alla fall. Så långt är jag med. Oj, nu speedar vi väldigt snabbt över de här. Nu ska vi se. Jag måste prata sjuk typ också. Tyst med folk. Vi ska se nu hur de löser det här. Oj, jäklar. Nähä. Vad hände? Jag såg att de kom vidare, men hur gjorde de? Puff och puff. Puff och puff. Kan jag stå stilla? Jag måste nästan, den där videon var inte så givande. Room escape. Escape the rooms. Jag måste nästan läsa walkthrough. Walkthrough. För jag såg att det fanns en sån nämligen. Puff. VTF. Vad var det som hände där, Jao? Då behövde jag inte ens läsa walkthrough. För det fixade sig själv av någon konstig anledning. Vet inte, fattar inte det här spelet. Nu ska vi se. Där har vi saker. Där har vi... Jag gissar att vi ska smälta saker åt herremannen där, så vi får en knapp så vi kan ta oss vidare. Det behövde jag inte ens hjälp med. Kan du tänka dig? Jag är nästan smart. Nu ska vi se. Så där. Och så där. Så. Tack. Och. Men då jag tror att det finns någonting där. För att det ser nästan så ut. Nu har jag faktiskt ingen aning om hur vi ska gå till väga. Så nu måste jag nästan googla. Okej, nu har de kommit på det där med knappen. De smälter. Och håller på. Och grejer. Men sen då? Nu
Nej, det har smält klart. Oj, nu har de kommit vidare. Vi ska se nu. Han tradar till sig en knapp. Aha! Jag lade knappen på fel ställe. Såg jag nu. Kan jag? Aha. Så ja. Nu så. Nu kan jag gissa att man ska... Upp så där, det ska man kanske inte. Oh! Ska vi inte längre fram? Oj, dra mig någonstans där det passar. En parkour. Ni kanske inte vet, men jag hatar parkour. Vi är 20 minuter in i deras video, så det här blir många avsnitt. Ska ni se. Det här blir en del avsnitt. Det här blir åtminstone 2 till. Ska vi gå in i denna dörren? Bricks. Eller? Tydligen inte så där, nej. Kan man... Oj, nu blev det jättemörkt här. Jag har ingen aning. Om det inte var så där så var det fel. Vi ska se vad som är rätt. Nu är de i det där förra rummet. De testar samma... Jag ber om ursäkt för att det är mörkt. Förresten. De testar samma teknik som mig. Aha, de tänker så. Nå, så kan det också vara. Att man ska på pressure platen. Nej, inte plocka upp. Men det gav inte heller någonting. Så nu vet de inte riktigt vad de ska göra. Nu testar de allt möjligt här. Nu vet jag inte om de vet hur de ska ta sig vidare. Jo, nu har de kommit vidare. Lade de både uppe och nere. Aha, nu gjorde de så. Då ska jag också testa det. Och det gör jag ännu i det här avsnittet. Så att vi får börja med ett nytt rum i nästa avsnitt. Där, där och där. Bara i hörnen. Och sen klättra upp och... Puff, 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 puff. Ingenting, men... Kan någon förklara för mig? Den där. Men då han lägger i hörnen.
Eller var det bara på ena sidan? Nej, en, två. I alla hörn gör han. Jag ska testa en gång till. Och sen så avslutar vi för idag. Jag vill gärna komma vidare till nästa rum innan vi avslutar. Puff! Oho, nu slängde vi ut alla på en gång. Bästa var på den säkra sidan. Nåja. Så. Och så. Klättra upp. Puff. Ingenting hände. Nähe, då måste jag faktiskt försöka kolla vidare. Och försöka lista ut hur i hela friden de har tagit sig vidare från det där rummet. För att jag har försökt göra som de har gjort, men det har inte funkat. Nu ska jag samla in de här grejerna innan vi avslutar för idag. Just det, vi ska gå upp där det är ljusare. Ja, hörni kära tittare, jag ska försöka lösa problemet tills nästa avsnitt så att vi då kan ta oss vidare. Det blir åtminstone ett avsnitt till, kanske två beroende på hur långa vi gör dem. Så att, hungrig börjar vi också bli så vi borde egentligen begå självmord. Men det tror jag att vi kan lyckas göra nu på parkouren när vi väl kommer dit. Men ja, kära tittare, det var allt som jag tänkte visa i den här videon. Så att ni får först och främst ha tack så mycket för att ni har tittat. Sen får ni jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att ses igen på söndag. I någonting helt annat tror jag faktiskt. Enligt mitt schema så blir det någonting helt annat. Och så kommer vi att ses i Roomscape, Escape the Rooms, del 3. Ganska snart också på Rickeboy. Vi ses på söndag 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag. Hej då!